Ja, hej kära vänner. Jag hoppas att det är några som har kommit. Jag ser ingenting härifrån. Jag sitter nästan alldeles ensam. Jag har en snäll ung dam som heter Therese som sitter och tittar på mig och lyssnar på mig. Men annars är jag fullständigt ensam i den här stora salen. Och det blir nog lite svårt. Men jag vill ändå tacka Huddingebiblioteket för att de organiserade det här, för att de organiserat också läscirkeln kring den här boken, liksom till andra böcker tidigare. Och jag är faktiskt mycket tacksam för att få en möjlighet att förklara lite varför och jag skrev den här boken och vad är det jag försöker säga. Jag kom till Sverige för nästan 60 år sedan, 58 år sedan. Och jag har naturligtvis inte arbetat bort min brytning helt enkelt därför att jag inte har brytt mig särskilt mycket om det. Och det handlade också om en känsla av att om jag skulle tala som en svensk talare, nu det finns olika sorters svensk tal också, skånska och så vidare. Men om jag skulle försöka imitera något stockholmska, säger vi, så skulle jag inte känna mig bekväm med mig själv. Jag skulle känna som om jag halvljög på något sätt. Så jag hoppas att min brytning inte skapar för stora problem och att ni åtminstone hör vad jag säger. Jag har under de här 58 åren samlat flera erfarenheter, både av att komma till ett nytt land och lära sig ett nytt språk, lära känna människorna, förstå dem och också möta människor som skapade starka känslor hos en. Man blev förälskad, man blev avspisad och ibland blev man accepterad. Man arbetade väldigt mycket, jag har arbetat väldigt mycket. Jag studerade medan jag diskade tallrikar. Och jag har lärt mig svenska praktiskt taget utan att sätta min fot i en kurs. Utan helt enkelt, det fanns inte så många kurser på den tiden för att lära sig svenska. Och den allra första kursen var på ABF i Stockholm, precis som här idag. Och det fanns en bok som heter Svenska för utlänningar. Vi hette ännu på den tiden utlänningar. Sedan kallades vi invandrare. Och slutligen kallades vi nya greker. Nya svenskar. Och då ringde radion mig och frågade hur det kändes att vara en ny svensk. Och då svarade jag att jag har ingen som helst avsikt att vara en ny svensk. Jag föredrar att vara en gammal grek. Och ingen skrattade, vilket jag förstod att kanske mitt sätt att se på saken inte var särskilt populärt. Nåväl, jag ville innan jag lägger så att säga pennan på hyllan så ville jag göra upp med alla dessa erfarenheter om att mäta kärleken, om att mäta förlusten, om förlusten i olika sammanhang, inte bara att förlora en älskad människa.
i erotisk mening, utan också förlora människor som man älskar utan någon som helst erotisk mening i det hela. Till exempel sina föräldrar, eller sina syskon, eller barndomens vänner. Och hur mycket får allt det här kosta? Jag tycker att min bok berättar om en ung man som kommer till Sverige i mitten på 60-talet. Han har inga pengar med sig nästan. Han bär sin fars avlagda kavaj. Och det är allt han har för att klara sig i det nya landet. Och det här är naturligtvis alldeles självbiografiskt sant. När jag klev av på Centralen i Stockholm för 58 år sedan. Det regnade och det har alltid regnat när jag kommer tillbaka till Stockholm från olika resor. I varje fall när jag kommer till Centralen, då brukar det alltid regna. Jag hade ingenstans att ta vägen. Jag var skräckslagen. Mörkret föll. Och jag var fullständigt desperat och förvirrad. Jag visste inte var jag skulle ta vägen. Det fanns ingenstans jag kunde ta vägen. Och så plötsligt så är det någon som ställer sig framför mig och säger: du är grek, eller hur? Ja, säger jag, är grek. Ja, men har du någonstans att bo ikväll då? Nej, det har jag inte. Ja, men kom då med mig så kan du bo hos mig. Naturligtvis så det första tanken var glädje, den andra tanken var misstankar med herregud, vad vill han med? Vad är det plötsligt för erbjudande det här? Men till slut så jag hade som sagt ingenstans att ta vägen, så jag följde med honom. Och vi åkte tunnelbana någonstans. Jag tror att det var söderut, men jag är inte säker. Vi åkte en stund och när vi satte oss i tunnelbanan så försökte jag tända en cigarett. Och då sa han: nej, men här får du inte räcka. I Sverige räcker man inte på tåg. Det var den första lärdomen jag gjorde, att en del saker skulle bli förbjudna i fortsättningen och jag skulle inte kunna fortsätta göra så som jag gjorde. Jag ströp cigaretten och så kom vi fram till vår adress och vi kom in i en liten etta. Och han bäddade på en soffa och sen gick han och la sig och jag gick och la mig. Och så säger han innan han släckte, han säger att jag måste gå väldigt tidigt upp imorgon för att arbeta. Men oroa dig inte, det finns ost och bröd i kylskåpet. Ge dig en kopp kaffe, ät en smörgås och när du går, stäng dörren efter dig. Och det var faktiskt så det blev. Han somnade. På morgonen när jag vaknade så var han borta. Jag drack kaffe och jag åt en smörgås. Och jag stängde dörren efter mig. Och sen dess har jag aldrig träffat honom mer. Jag har träffat nästan alla andra greker som bor i Sverige. Utom just den här mannen. Och jag berättar den här episoden helt enkelt därför att jag vill gärna visa att det var inte Sverige, det var inte dagens Sverige man kom till på 50-talet, på 60-talet, mitten på 60-talet. Det var ett annat Sverige. Och eftersom det var vårt första Sverige så är det inte så konstigt att vi äldre invandrare kan ibland längta efter det här gamla Sverige nästan lika mycket som vi längtar efter våra hemländer. För det blev vårt första hem och det var ett väldigt välordnat första hem.
Det fanns undantag, så jag ska komma in på det sen. Men det var väldigt väl uppfostrat samhälle. Man talade tyst och lugnt i tunnelbanor och bussar. Man bredde inte ut sig. Varken män eller kvinnor satt bredbenta på sina stolar eller platser, utan man gjorde sig liten så att den andra skulle få plats. Man hade naturligtvis inte mobiltelefoner på den tiden. Det var tyst. Alla hade något att läsa. Några dagens tidning, andra en bok. Det var en skön stund helt enkelt att resa en liten bit med bussen på morgonen. Eller med tåget så småningom, för jag flyttade så småningom till här ute till Huddinge. Och jag minns de gamla stationerna och de gamla tågen. Som, man kan säga mycket om de gamla tågen, men en sak måste ändå framhävas. De gick alltid. Det blev aldrig stopp på dem. Det kunde vara vilka stormar som helst, men de gick. Och dessutom var de mycket, mycket bekvämare och tystare än dagens pendeltåg. Jag saknar dem fortfarande. Så bara det att dagen började så lugnt och så fint var det ju ett stort plus. Och sedan runt om i Stockholm var allting rent. Det var nästan så att det var förbjudet att spotta på gatan. Att kasta någonting på gatan på den tiden och bara gå därifrån, det var nästan till otänkbart. Man såg ingenstans papper eller skräp eller tomma flaskor eller tomma burkar på tunnelbanestation eller tågshållplatser eller busshållplatser. Ingenting av detta. Det var rent, det var prydligt, det var tyst. Människorna var välklädda och de flesta tycktes hade ganska gott ställt. Inte riktigt rikt, men alla var i alla fall ganska prydligt klädda. Och en av de första saker som gjorde mycket, mycket stort intryck på mig, det var att jag såg inga handikappade, inga invalider. Jag kom från Aten hit, och i Aten var det några år efter inbördeskriget och andra världskriget. Och nästan var och varannan man var invalidiserad i olika grader. Många hade förlorat armen eller armarna, benen eller en del av bröstet eller en del av ansiktet. Överallt såg man handikappade människor som tiggde på gatorna och förevisade sina sår. Det var deras enda sätt att överleva. De kunde aldrig få något jobb. Det är svårt att få ett jobb utan armar eller ben. Och på den tiden var det ännu svårare. Så att när jag gick omkring här i Stockholm, på Stockholms gator, och inte såg... Jag minns inte någon invalid, någon handikappad person från den där första tiden. Så förstod jag ingenting tills jag insåg att Sverige inte hade deltagit i andra världskriget. Och det var en uppenbarelse för mig att se skillnaden mellan att vara i kriget och att inte vara det. Och det är en så stor skillnad som kanske man inte riktigt kan prissätta. Jag tycker i det stora hela att den dåvarande svenska regeringen gjorde rätt i att bespara svenska folket andra
världskriget. Och jag vet att det är många som inte tycker som jag, men jag står för det. Kriget är det värsta av allt som kan drabba ett folk. Min gamle landsman Homeros brukade skriva att, eller har skrivit att kriget är alla tårars källa. Och han hade rätt. Man såg skillnaden mellan det handikappade satén och det friska människornas Stockholm. Det första stora problem man hade som invandrare socialt sett, det var naturligtvis detsamma då som nu, nämligen att få ett arbete. Och hela invandringen på den tiden handhades av en byrå som heter Utlänningskommissionen. Det var inte stor, det var kanske några tjänstemän och tjänstekvinnor som arbetade där. Och det var där man skulle gå för att få arbetstillstånd. Och det var de samma som också medgav uppehållstillstånd, om man borde ha båda. Det var bara det att för att få arbetstillstånd måste man ha uppehållstillstånd. Och för att få uppehållstillstånd måste man ha arbetstillstånd. Och det där var ju en lite udda juridisk konstruktion. Men på något sätt löste sig det hela. Vilket berodde på i första hand på att samhället faktiskt behövde de här arbetshänderna. Det är kanske många som har glömt det, men det stora hoppet från någon form av välstånd till rikedom som Sverige tog de här åren från 60 till slutet av 70-talet skulle inte ha varit möjligt om man inte hade öppnat landet för invandring. Man skulle inte ha kunnat höja produktionen på det sättet som man gjorde. För Sverige, liksom Schweiz efter andra världskriget, var de enda länder i Europa som hade industrin intakt. Så här fanns det industrierna, här gjorde man bilar, här gjorde man däck, här gjorde man vapen, här gjorde man allt möjligt. Redan innan kriget. Men efter kriget så måste man göra samma sak 10 gånger mer. För ingen annan producerade någonting. Utom Schweiz, som sagt, och Sverige. Och det behövdes händer. Och de händerna kom. Och som en mycket fin svensk författare som också har skrivit om de här sakerna. Max Frisch heter han. Har skrivit en liten bok. Vi trodde att vi importerade händer. Och glömde att de händerna tillhörde människor. Och det ligger väldigt mycket i det. Man såg i oss på den tiden helt som ett instrument för Sveriges industriella utveckling. Jag vill inte moralisera över det, men jag vill bara säga att det var ett bristfälligt sätt att se på människor som kommer till ett nytt land. För de var inte bara händer, de var också själar och hjärnor. Och kön. Och ingen människa kan leva utan de här delarna. Ingen människa kan bli hel utan de här delarna i livet. Och på det sättet så den första tiden var ganska besvärligt. Jag fick till slut
med hjälp av en annan invandrare här i Sverige arbetstillstånd och uppehållstillstånd, för han garanterade för mig att han skulle ta hand om mig ifall det inte gick så bra. Så, och han arbetade på restaurang Tegner som diskare, och han var lite äldre man, vän till en onkel till en vän till mig i Aten. Och han introducerade mig till läkaren där, och jag fick också arbeta som, så som vi kallades på den tiden, potatiskirurg. Jag skallade potatis helt enkelt i källaren. Och där var vi bara invandrare. Från Turkiet, från Spanien, från Jugoslavien. En var från Holland, vill jag minnas. Och greken, det var jag det. Och vi kunde inte tala med varandra, för ingen kunde svenska. Och vi kunde inte heller något annat språk gemensamt, engelska eller tyska eller något sånt. Så till slut var vi tvungna att hitta ett språk för att kunna prata med varandra. Och vi gjorde ett sådant språk med tre ord. Ja, nej och ajfan. Och med de här tre orden klarade vi oss arbetet som potatiskirurger. Jag gjorde snabbt karriär i restaurangen. Jag flyttades upp som diskare, så småningom fick jag ta hand om kafeterian och så vidare. Och det var också då jag började lära mig svenska. Men de här första månaderna, den våldsamma förändringen av vardagsrytmerna, av de naturomständigheterna, solen och värmen och allt det där man saknade från Aten. De låga sommarnätterna här i Sverige som gjorde att det var omöjligt att somna om. Allt det här hade kostat väldigt mycket utan att jag faktiskt hade förstått det riktigt. Jag fick våldsamma huvudvärk. Jag fick ont i magen. Jag fick ont i ryggen. Jag fick anfall av sömnlöshet. Och första gången jag gick till läkaren efter de här första månaderna, så gick jag till tandläkaren först. Så hade jag fått, jag minns inte hur många nya hål i tänderna. För den nya dieten med mycket socker och med mycket fett, som det var på den tiden i det svenska köket, hade förstört mina tänder. Och den enorma stressen att klara av det nya livet hade förstört mitt nervsystem, min själ. Jag var ett vrak. Och jag hade inte riktigt förstått det. Att det var så det var. Och många, många år senare, decennier senare, så träffade jag en psykolog, för jag hade lite problem. Och jag frågade, varför kan jag inte lugna mig? Varför vaknar jag varje morgon och har bråttom? Och då tittade hon på mig och säger, ja men du har levt stressad i 50 år. Du har alltid varit stressad, antingen du visste det eller inte. Så har du varit stressad. Och det är sant, som väldigt få människor ändå förstår. Och att en del av de saker som upplevs som konstiga eller tråkiga eller vad ni vill, är utslag av denna enorma stressen. Att leva utan att riktigt förstå eller förstå på ett ungefär. Att leva utan att riktigt veta om det duger, om du ger rätt, om du svarade rätt, om du tittade rätt, om du höll gaffel rätt, om du tog rätta vinnet.
eller om du höll din flicka på det rätta sättet, om du satte henne de rätta säkerna och så vidare och så vidare. Att leva på det här sättet är svårare än vad de flesta förstår. Och det är också en anledning till att jag ville skriva den här boken. Som sagt, inte aggressivt, inte i något syfte att rättfärdiga dumheter jag har gjort eller så. Utan endast i detta syfte att jag själv skulle förstå vad jag har gått igenom och också i möjligaste mån få en större allmänhet förstå vad det är att vara invandrare. Och, eller flykting. Det är en utsatthet som gör att man kanske innan man handskas med dessa människor måste faktiskt försöka ta fram sin all barmhärtighet, all förståelse, all vänlighet man är kapabel till. För det är vad som behövs. Det är vad som kan göra jobbet för dessa människor. Nå, jag lärde mig svenska i princip själv därför att den första kursen jag tog det var en kurs som inte var inspirerande. Det handlade om en fräcke person som bodde i Borås. Och hur mycket jag än ville så var jag inte intresserad av det. Jag ville lära mig svenska, inte några fraser för att klara mig. Och det var kanske en ambition som jag inte riktigt förstod att jag hade. Men under tidens gång förstod jag att, att det inte räckte för mig att lära mig svenska så att jag klarar de vardagliga sysslorna. Jobbet eller att handla på systemet eller på mataffären. Utan jag ville bli mig själv igen fast på svenska. Jag ville vara en hel människa fast med det nya språket. Och det där är ju en lite... Vad ska vi säga det? Det är lite bredare, lite högre ambition. Men jag var inte beredd att utöver de övriga förluster jag hade åsamkat mig, förlorat mitt land, förlorat mitt språk, förlorat mina vänner, förlorat mina syskon, förlorat mina föräldrar, förlorat mitt torg, att ovanpå detta förlora även mig själv. Det kunde jag inte leva med den tanken. Jag måste återställa mig som människa. Men i detta nya land. Med hjälp av detta nya språk. Och jag började läsa svenska böcker. Jag började läsa Strindberg med hjälp av lexikon naturligtvis. Hjalmar Söderberg. Det var inga dåliga lärare naturligtvis. Det var det bästa jag kunde få. Därför att skönlitteraturen är den mest lättillgängliga kunskapsbank vi har. Där finns allting. Där finns allt som är värt att veta om svenskarna. Och det är inte bara att där finns det, utan det är också det att det finns bara där. Om du vill förstå den svenska människan så kan du inte göra det genom att läsa Volvos årsbok eller AstraZenecas årsbok. Utan du måste läsa Strindberg, du måste läsa Kerstin Ekman, Per-Gunnar Evander, Sven Delblanc, Lars Gustafsson, Strindberg, Moberg, Johansson. Det är där den svenska själen finns. Det är där den svenska verkligheten finns.
Det finns inte i tidningsartiklar. Det finns inte i årsredovisningar. Det finns inte i börssiffror. I börsens siffror. Utan vill du lära dig förstå de nya människorna. Vill du lära dig se deras blickar och förstå vad de säger. Vill du lära dig skilja mellan skämt och allvar i det nya samhället, så måste man läsa skönlitteratur. Jag hade inte begripit det på det sättet jag säger det nu. Men jag begrep det efteråt på grund av en bestämd händelse. Jag hade läst Hjalmar Söderbergs Den allvarsamma läken. Och jag var mycket imponerad av den här boken. Och vissa detaljer hade fastnat. Bland annat lägenheten där Lydia bodde. Mittemot Johannes kyrka. Och jag var inte medveten om Johannes kyrka. Jag var inte medveten om var Lydia bodde alls. När jag av en tillfällighet tog en promenad i denna trakt. Och jag kände igen trakten. Från Hjalmar Söderbergs bok. Och kunde till och med identifiera fönstret. Bakom vilket stod Lydia och tittade ner på människorna. Och jag tänkte, herregud, men det här är ett mirakel. En bok har givit mig ett minne i mitt nya liv. Jag började få minnen i mitt nya liv. Och det var det största som man kunde ge mig det. För att en människa utan ett liv som inte kan skapa minnen är ett icke-liv. Och det hade jag fått genom att läsa en roman. Jag hade fått ett minne. Jag kunde känna igen gator i Stockholm, en kyrka i Stockholm, ett fönster i Stockholm, en källa i Stockholm på Kungsträdgården. Genom böckerna som var skrivna för ett sekel tidigare. Och det kanske, när man förstår det här, det är då man har förstått kanske kulturens absoluta vikt i vårt liv. Det är inte underhållning. Det är inte tidsfördriv. Det är för att det enda sättet att förbli människor. Vi har inga andra sätt än just kulturen. Alla de erfarenheter, alla de insikter som människorna har skaffat sig. Och som kan vara väldigt svårt att förmedla så här mellan människor. Jag ligger ofta vaken på nätterna och tänker på just detta problem. Hur ska jag förmedla mina erfarenheter till mina medmänniskor? Jag har levt ett långt liv. Jag har fyllt 83 år. Jag har en massa livserfarenhet. Men hur ska jag få en del av det till mitt barnbarn? Eller till mina barnbarn, för jag har tre. Hur ska jag göra det? Ja, jag kan skriva böcker. Naturligtvis, det är ett sätt. Jag har inget annat. Jag har helt enkelt inget annat. Sen kan jag ju vara snäll eller inte snäll. Jag kan vara trevlig eller otrevlig. Men det är ett sätt att vara. Det är inte att förmedla någon insikt, någonting av det. Du har lärt dig vidare. Och om det inte förmedlas så dör det med dig. Och där kommer kulturen och räddar dig ur glömskan. Räddar dig från att ha levt, ja, mer eller mindre förgäves. Det är vad Hjalmar Söderberg gör med Lydia. Han räddar henne till oss.
Och vi kan dela av hennes insikter, av hennes sorg och förödmjukelse och kanske även några extatiska stunder. Jag hade inte tänkt att jag skulle skriva på svenska någon gång. Jag tyckte väl att det skulle vara för mycket begärt. Men jag hade inte heller tänkt att sluta skriva. För sanningen är att jag började skriva som ett litet barn. Min far var lärare och hade lärt mig skriva och läsa vid 5 års ålder. Och jag hade även 2 äldre bröder som också sysslade med samma sak. När de inte använde mig som fotboll. Men så jag kunde skriva och läsa när jag var 5 år. Och jag var med i en händelse. En avrättning av en av nazisterna, av en intellektuellt störd man i min by i Grekland. Och jag ska inte gå in på detaljerna här, men jag vill bara säga att den eftermiddagen när vi gick hem, det var bara mamma och jag som var där, för det var obligatoriskt att vi skulle vara där. Då gick jag inte ut för att läka, utan satt mig ner på pappas skrivbord. Själv var han i fängelse. Och skrev en liten sak. Det var första gången som jag kände att någonting måste det bli av den här erfarenheten. Jag formulerade det inte så, men det kändes så. Och sen dess har jag alltid skrivit. I skolan och i gymnasiet och på efter gymnasiet. Men det var på grekiska och jag debuterade på grekiska i, jag var 19 år och med några noveller i grekiska tidskrifter. Så skrivandet har alltid varit i mitt liv. Och jag kunde känna en väldig sorg om jag skulle leva ett liv utan att skriva. Så jag skrev också i Stockholm, men jag skrev på grekiska, för som sagt, min svenska räckte inte. Problemet var att allt efter jag skrev på grekiska så kändes det mer och mer främmande. Det grekiska språket gick inte riktigt ihop med den svenska verkligheten. Och alla författare har varit med om det. Ibland så är det konflikter mellan språket och verkligheten. Och om det är konflikter mellan det svenska språket och den svenska verkligheten, ja, då kan ni förstå vilka konflikter det kan vara mellan det grekiska språket och den svenska verkligheten. Jag ville helt enkelt försöka skriva någonting på svenska. Det skulle kännas mera befriande att uttrycka någonting av det jag upplevde i Sverige på svenska. Och jag kunde inte svenska. Då hade dock gått 5 år, så någonting hade jag lärt mig, men inte särskilt mycket. Men plötsligt så började färdiga verser trilla in i mitt huvud. Som de här duvorna som sitter på Karl den XII:s huvud i Kungsträdgården. Alltså plötsligt kommer en duva och sätter sig där. Så kom olika verser i mitt huvud som jag antecknade på svenska. Jag trodde inte att det skulle bli en diktsamling, men det blev så småningom en diktsamling. Och jag skickade till Bonniers förlag utan någonting annat, förutom ett litet följebrev att jag heter så och så.
Och jag ljuger inte om det där, för att det kan ni ju se i Bonniers arkiv. Ni kan hitta mitt första lilla brev till förlaget. Och sen fick jag ett svar efter 3 dagar bara, att Ungermark kom förbi så ska vi skriva kontrakt. Det var i början av 1969. Och jag debuterade med denna diktsamling, Minnet i exil, 1969. Och sen dess har jag ju skrivit ända fram till den här senaste boken, Kärlek och främlingskap. Och Kärlek och främlingskap. Ja, det har varit två av de viktigaste erfarenheterna i mitt liv. Jag kunde inte lägga pennor på hyllan utan att på något sätt göra upp med det här. Hur mycket ska vi offra för kärlekens skull? Hur mycket är kärleken värd? Och hur värderar man kärleken till barnen gentemot, som man har med kvinnan X, gentemot kärleken till en ny kvinna? Ska jag offra min kärlek till barnen för att bejaka kärleken till den nya kvinnan? Eller ska jag stanna kvar i ett äktenskap som kanske, ja, inte är 100%, men där jag har mina barn kvar och min kärlek till mina barn? Det är ju svåra frågor. Det är inte frågor som... Dessutom finns inga definitiva svar. Ja, alla svar kan vara riktiga och alla svar kan vara fel. Det beror på vem man är och det beror på vilka de andra är. Men jag ville i alla fall ställa frågan. För jag är inte beredd att säga att det är det ena som är rätt och att det andra som är fel. Jag är inte beredd att säga, ja, under alla omständigheter ska du följa den nya kärleken. Jag är inte beredd att säga, följ ditt hjärta hela tiden. Du måste ibland följa också din mänsklighet. Du måste ibland göra något som kanske inte gör dig lycklig, men som gör någon annan lycklig. Det är ju trots allt att vara en människa. Är inte en uppgift att jag ska vara lycklig. Jag ska fullfölja mina idéer och strävanden. Det kanske också är lika stor glädje att se att någon annan med min hjälp fullföljer sina drömmar. Det kanske också är värt att offra något, en form av kärlek, för att behålla en annan form av kärlek. Det är svåra frågor. Och jag vet att i modern tid har blivit ännu svårare. Och anledningen till att jag vill skriva den här boken, det är att jag inte accepterar, och jag kommer aldrig att acceptera, de här ensaksreglerna. Fäll ditt hjärta, stod det som titel i en roman. Stor succé över hela världen. Ja, det är inte så enkelt att följa sitt hjärta. Mitt hjärta blöder både för en ny kvinna, men också för mina barn. Och också för min hustru. Men det är inte nödvändigt att man hatar sin hustru för att man blir förälskad i en annan människa. Det är tvärtom. Jag skulle vilja säga att det är oftare det tvärtom. Ja, det här är problem för mig. Jag har inga färdiga svar och jag måste skriva för att undersöka det. Och det är vad jag gör i den här boken. Utvandringserfarenheten, det är också en erfarenhet som har delat mitt liv i 2 delar. Det finns ett liv före detta och ett liv efter detta. Många människor frågade mig genom alla år och frågar mig fortfarande om jag ångrar att jag flyttade från Grekland. Och jag blir faktiskt lite förorättad.
och lite undrande också. Vad kan det menas med att fråga en människa om denna ångrar sitt liv? Vad är det jag ska ångra mera konkret? Att jag blev författare i Sverige. Att jag fick studera i Sverige. Att jag har träffat en underbar kvinna med vilken jag har levt i 52 år. Att jag har två fina barn. Att jag alltid har fått det jag behöver. Om jag behövde vård så jag har alltid kunnat få det. Ingen har knackat på min dörr klockan 1 på natten för att ta mig till hemliga polisens kvarter. Vad är det konkret som jag kan ångra? Det går inte. Det är en förolämpning mot allt detta om jag skulle ångra någonting. Så jag naturligtvis ångrar mitt liv. Betyder detta att jag inte sörjer att jag förlorade mitt land? Naturligtvis inte. Jag både inte ångrar ingenting och sörjer samtidigt. För det är en enorm förlust att, som sagt, förlora allting. Precis allting. Och även om det nya livet blir bra, så räddar det inte undan sorgen. Det händer mig fortfarande. Jag kan gå mitt på gatan och jag kan gå med min hustru för att handla i Konsum, eller jag kan leka med mitt barnbarn, det yngsta. Och så plötsligt så snörps min hjärta. Och det kan bero på att jag minns mitt torg i Aten. Eller jag kan tänka på min mamma. Eller jag kan tänka på min bror. Mitt i allting. Också det där livet som jag har lämnat lever vidare. Och det är den komplexiteten som man också måste förstå när det gäller att förstå invandrarnas situation. Det är inte brist på tacksamhet att man längtar hem den gången man gör det. Utan det är för att förlusten är för stor. Och det betyder, och många faktiskt återvänder. Jag har inte möjlighet att återvända, för jag har ingen kvar i livet. Jag är den sista av min familj. Jag hade två bröder som är borta. Mamma och pappa är borta. Sen är det jag. Och nu är det min tur. Och att återvända till ett land utan de människor som var mitt liv känns inte fullt så nödvändigt. Utan de människor som fyller mitt liv nu, det är här. Och de kommer att vara här. Och det här som jag måste fortsätta leva mitt liv. Men det betyder som sagt inte att det inte hugger i bröstet. Det betyder inte att sorgen är borta. Eller längtan är borta. Det är jag som ska lära mig leva med det här. Det är jag som måste lära mig leva med den här sorgen. Och i det stora hela, jag vill säga att en del av visdomen i livet handlar om att lära sig leva med sina sorger och med sina sår. Och jag tycker att på den senare delen av 2000-talet så har vi förlorat det här. Vi har ägnat oss åt en höjdlös lyckojakt. Jagat efter upplevelser. Allting har blivit en ny upplevelse. Att gå och ett värdefull upplevelse. Och vi är så uppjagade av att hitta nya upplevelser. Att till slut kan vi inte höra om vårt barn gråter i vaggan. Eller om det skrattar.
Och i den här boken försöker jag säga lite av allt det här. Alltså, för att använda ett lite finare ord. Jag använder lite civilisationskritik. Vart är vi på väg? Är vi på väg mot den totala lyckan? Den totala lyckan finns inte. Och om det finns, det är faktiskt inte för oss människor. Vi är människor, vi har ett hjärta. Och detta hjärta kommer alltid att sakna något eller att bli sårat av något. Vi har en kropp som åldras. Vi är inte gjorda för den eviga lyckan. Men vi kan lära oss leva med våra tillkortakommanden. Och jag hoppas att vi klarar av det. Idag i alla fall så fick jag min andra dos i denna kamp för att fortsätta leva. Min andra dos av vaccinet här på vårdcentralen i Huddinge, och det var mycket trevligt. Faktiskt mycket trevligt. I hallen träffade jag min underbara läkare som hälsade till min hustru och påpekade för mig att jag måste vara försiktig för jag börjar bli lite till åren och så här. Vi hade ett trevligt litet samtal. Och sen fick jag min spruta och satt en stund där med några andra, med några damer, en kvart. Det kändes bra, det kändes ingenting. Jag kom hem, ingenting. Nu har det gått ett dygn. Jag har inte känt någonting, utom en stor tacksamhet för att ja, allt det här låg inom räckhåll för mig. Det kostade ingenting. Jag blev väl omhändertagen. Och det är sådana saker som fyller mig med tillförsikt för framtiden. Inte jakten på den hejdlösa lyckan. Inte jakten på allehanda storartade upplevelser. Det finns storartade upplevelser på mycket närmare håll. Tack för mig.